Söker upp den på datan. Ja, just det. Uber. De åker med sånt där. Nej, jag bara tittar. Men för de som håller det där i livet, det där jävla företaget, det är överklassen. Det var inte tänkt att det här skulle vara permanent. Det är just när det är. Okej.
Sen om det blir det mer permanent på ett annat sätt, det vet man inte. Thank you.
Thank you.
anpassade ungdomar för att du sa att de är missuppassade, de är förkörda.